I Sverige finns idag bara ett fåtal som håller på med elektronisk kommunikation med andra sidan. Vi träffade Liss Werneroth och hennes tekniker Ebbe Johansson i Vemmenhög i Skåne. Och vi skulle få vara med och videofilma vid kontaktförsök med de döda. Liss och Ebbe får in ungefär samma små korta röster som Jürgensen på sin tid. Det döda... En. Hör du mig här? Det döda kontaktar... Ja, Det du döda, döda kontaktar kontakt band. band. Jag ja, så ja, är det. Mm. Ja, det är riktigt. Åtta...fem... Vad då? Det döda kontakta band.

Ja, jag kan se, säger Jag kan se. det Är Tony...? Nej, det är döda.

Tony igen. igen! Ja, Tony här. Tony här säger de igen. Vi prövar att spela in Välkomna ikväll. Kan du höra oss? Kom. Som ni hört är det ibland väldigt svårt att höra vad rösterna säger första gången. Därför bandar man för att kunna lyssna flera gånger. Det är Just, det är det det man man med. Redan under förberedelserna av inspelningen kom röster in och överrumplade oss alla. Mm. Sådär då, Hör! Där. Vad är det? Jag hör ju att det är någonting. Mm. Inte därifrån. Här är det. Här är det. Så. Det är till då. Titta, döda! Jag vet att de är här. Så det är sånt känner jag på mig. Det, där var de. På videon hörs utom en svag röst som ingen av oss hörde i rummet. Rösten kommenterar Liss med orden ”jo, det går”. Lyssna efter det att Liss säger ”den går ju inte, den är urdragen”. Nu var för se. Vad är det för datum? 15? 16? Ja. Det är den 16. Den går ju inte, den är urdragen. Liz började med bandröster för över 20 år sedan. Hon hade alltid trott på ett liv efter döden och blev fascinerad av elektronisk kommunikation med döda efter att ha hört en radiointervju med Jürgenson 1959. Först 1966 fick hon råd att köpa en bandspelare och började då få in röster av döda på bandet. 1974 besökte hon Jürgenson. Han lyssnade på mina intagningar då och det tyckte han, åh vad fina röster du har, sa han, och du måste ju fortsätta med det här och eh, nu ska vi göra en provinspelning, vilket vi gjorde. Och genast så kommer en kvinna och ropar, Elitsi, vår nöje tröj, vår troj sa hon. Mm. Vad betyder det? Vår nya trogna vän. Ja, och då blev han ju så entusiastisk för som han alltid blev. Ja, jag hade nog samma entusiasm som honom, men just då tyckte jag det var lite... liten utopi att jag skulle kunna klara radion, så jag sa väl det till honom. Men jag prövade i alla fall. Några dagar efter det här sammanträffade med honom. Och då var då jag fick, då ringde och mig och talade om att hans vägerska Annika hade eh, frontalkrockat med sin bil. Och de dog, de var ju tre stycken i bilen plus en hund och de eh, omkom ju alla tre. Då kommer hon på mitt band på eftermiddagen och säger, jag frågade efter Annika då. Då säger hon jag kommer, men så kom det inte in mer och det var bara genom mikrofon. Men sen satt jag på radion på kvällen. Och då fick jag ju en verklig kontakt som varade kanske 15 minuter. Där hon själv kommer på bandet och hon skrattar och, och ropar där att eh, hon, eh, hon krockar ju i ett kors ett vägkors, och hon säger det döda... Dö, dö, död, död i korset, nånting. Och så säger hon ju sitt namn och så skrattar hon och så hör man ju hunden skälla. Ja, allt detta fick jag in och jag hörde ju bara delvis och då skickade jag ju bandet upp till Jürgensson. Då ringde han ju mig omedelbart när han hade lyssnat på det där. Så att det var ju fantastiskt. Det var ju Annika. Ebbe blev intresserad av området efter att ha hört ett föredrag av Fridrik Jürgenson. För cirka tio år sedan så fick han kontakt med Liss och sedan dess jobbade ihop. Ebbe är tekniker och vill få svar på hur allt detta fungerar. Han har skaffat den stora fartygsradion med pejlantennen. Vid deras första gemensamma kontaktförsök fick de in Marconi han som uppfann radion på 1800-talet. Första inspelningen jag minns att vi fick in Marconi själv. Jag var helt otroligt på radiopelen. Ja. Han sa, ja då hade vi inte någon radiopel, utan vi hade en radio. Ja, den lilla lilla radion. Sen sa de väl, jo det var Marconi han sa just om pel, det minns jag. Radiopel. Ja, visst, och sen blev det att jag fixade till en radiopel och så började vi då. Och då kom det ju in mycket ja. längre samtalen. Ja, det var faktiskt. Det var alltså en kommunikation vi hade redan då på den tiden. Kort alltså, väldigt kort. Ja. Men det intressanta här tekniskt är ju att eh, vi försöker ta bort störningarna och få ren, klar eh, kommunikation. Eller, eh, Ljud, vad ska vi kalla det? Man får väl säga ljud eller någonting från en annan sida. Det är svårt att definiera vad det är egentligen. Den teknik som Liss och Ebbe använder sig av är en kassettbandspelare, en liten kortvågsradio, en fartygsradio och en peilutrustning med pejlantenn. De radiofrekvenser de använder här 1,424 1,485 2,75 2,85 och 8,25 megahertz. Vilken frekvens är det? Jag kör på 2... 8. Hallå? 5. Hör du mig här? Det är 28 fel. Hallå? Hör du oss här? Hallå? Ser du? Ja. Ser du Tony och Eva? Det här spelades in i en kaffepaus när kameran lämnats på. Hörde ni rösterna här, Fast den varken Liss eller Ebbe tycktes reagera? Ofta hör man rösterna först vid genomlyssningen av bandet, efteråt. Därför är det viktigt att låta bandspelaren stå på hela tiden. Ja, det Här lämnar vi Liss Werneroth och Ebbe Johansson i deras studio hemma hos Liss i Vemmenhög i Skåne och beger oss till USA.